En polis har förts till sjukhus med livshotande skador efter att ha attackerats av en gärningsman i samband med en polisinsats i ett skogsområde i Jönköping. Och på plats så har vi vårt team med reporter Dennis Jörnmark Kallstam och fotograf Thomas Johansson. Dennis, hur är läget på platsen nu? Ja, man kan säga att det här är ett ganska lugnt bostadsområde med en blandning dels enplansvillor och dels flerfamiljshus. Så det är ganska lugn stämning här. Det är ju söndag kväll och det är inte jättemycket folk ute och rör sig. Man ser enstaka journalister, enstaka poliser och sen har jag pratat med några grannar som såklart vet vad som, att det har hänt någonting här idag och som tycker att det som har hänt är väldigt obehagligt. Men annars skulle jag säga att stämningen är dämpad men lugn. Och hur gick det här till? Ja, alltså det vi vet är att vid lunchtid idag så kallades polis till den här platsen då efter att en man i 35-årsåldern ska ha betett sig hotfullt. Han ska ha haft någon slags tillhygge och han ska ha gått runt och skrikit. Då kommer polis till platsen och det uppstår tumult och gärningspersonen då, den misstänkte gärningspersonen, skadar en polisman och blir senare i tumultet som uppstår till följd av det själv skjuten av polismannens kollega här i skogsdungen någonstans bakom mig. Och vad vet man om den misstänkte gärningsmannen? Är han känd av polisen? Det vi vet är att han är i 35-årsåldern och vi vet ingenting om att han tidigare skulle vara känd av polisen eller så. Det är inget vi har några uppgifter om. Mm. Och den skadade polisen då, hur är skadeläget där? Alltså både polisen och gärningsmannen fördes ut till sjukhus efter det här och vid tillfället när de hämtades upp då ska båda ha varit vakna och talbara, men sen har läget då förändrats och i nuläget är det senaste från region Jönköping att polismannens tillstånd är livshotande. Så ett värre skadeläge för polismannen låter det som. Precis, vad gäller den misstänkte gärningsmannen så är skadeläget betecknat som allvarligt men inte livshotande i några uppgifter vi har fått. Och det här tillhygget som du nämnde innan, vet man vad det är för tillhygge? Det jag har fått till mig är att det ska vara ett vasst tillhygge. I övrigt har jag inga uppgifter. Mm. Tack så mycket för den här rapporten, Dennis Jörnmark Kallstam, direkt ifrån Jönköping. Och gärningsmannen misstänks alltså för mordförsök. Och du kan fortsätta följa den här händelsen på vår sajt aftonbladet.se och i vår app från studio och kontrollrum. Så tackar vi för att du har tittat.